Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. Två speedade och öppnar bra. Här kommer också nummer 5, Caroline BT. Sedan följer nummer 1, Grace Gamble, och 6, Go All In. Därefter nummer 4, Gubbe Noak. Två speedade och leder. Har utvändigt nummer 5, Caroline BT. Tredje häst 6, Go All In. Som fjärde 1, Grace Gamble. Sedan är det nummer 3, Loves Like a Smoothie. 4, Gubbe Noak. Där har vi 10, Quantum Tic Tac, 9, Fabulous Ixie och 7, Donovan Hall. 500 meter, en 14,4. Två speedade då med 6, Go All In på utsidan. Där bakom nummer 5, Caroline BT. Så nummer 6, Go All In, tagit hand om ledningen. Före 2, speedade då och 5, Caroline BT. Först häst i andra spår 1, Grace Gamble. Invändigt där finns nummer 3, Loves Like a Smoothie. Lite längre ner sedan 4, Gubbe Noak, som följs av nummer 9, Fabulous Ixie. Avslutar gör nummer 7, Donovan Hall, och 10, Quantum Tic Tac. 6, Go All In i ledningen. Öppnar första varvet på 1.15,5. Galopp för nummer 2, speedar då. In på slutvarvet 6, Go All In, före nummer 1, Grace Gamble. Och diskvalificerad häst nummer 2, speedar då, Jörgen Lorentzen. Nummer 6, Go All In, före nummer 5, Caroline BT, och 1, Grace Gamble. Som fjärde häst nummer 4, Gubbe Noak. Som femte nummer 9, Fabulous Ixie. Mitt på sista bort och långsidan, nummer 6, Go All In, före 1, Grace Gamble, och 3, Loves Like a Smoothie. Framme som fjärde då 4, Gubbe Noak. Som femte nummer 9, Fabulous Ixie. På väg in i sista kurvan så är det nummer 6, Go All In, som leder. För 1, Grace Gamble, och 3, Love Like a Smoothie. Som fjärde nummer 4, Gubbe Noak. Som femte nummer 9, Fabulous Ixie. Först in på upploppet kommer 6, Go All In. För 3, Loves Like a Smoothie, och 1, Grace Gamble. 6, Go All In leder. 6, Go All In. Alltjämt några längder före nummer 3, Loves Like a Smoothie, och 1, Grace Gamble. Och 6, Go All In är på väg mot segern. 6, Go All In. Diskvalificerad häst nummer 9, Fabulous Ixie.